för att laga en Saniflow Compact 43 toalett. Ta ut kontakten först. I moderna badrum så limmar man bara fast toaletten med silikonlim av något slag. Skrapa här för att lossa. Längs kanten bara. Så kortfattat, för att fixa din Saniflow Compact 43 toalett så är detta du behöver i verktygsväg. Rakblad, en sån här VVS-tång och en gammal platt böjbar brödkniv till rekommendera. Sen ett bitset och gärna en torkskruv för de här sista 4 skruvarna. Eventuellt ett blad till en sån här metallsåg. Men jag skulle rekommendera den här kniven 10 gånger bättre. Som sagt, stäng av elen och stäng av vattnet. Och sen skruvar man bort den här vattenkontakten. Jag har redan skruvat bort den. Den är loss. Sen ska man helt enkelt skruva bort den här klämringen runt den vita muffen. Du ser här uppe. En skruv. Och sen som sagt, elkontakten är urkopplad så man inte har stöt. Och nu kommer jobbet med att pilla bort det här silikonet som toaletten är fastlimmad med. Kommer ta lite tid, men loss ska den komma. Återkommer. Varning för att det är ett rent helvete att få loss toalettstolen med silikonlimning. Använd ett bågfilsblad. Jag har brutit typ 500 sådana här rakbladsknivar i processen. Men jag antar att det bara är att nöta på. Då var skiten äntligen bortmonterad. Tog sjukt lång tid. Silikonet sitter fast på en bred fläck här på mitten. Det gjorde att den inte rubbade sig. Det är 2 strängar. Bästa lösningen var en väldigt platt lång gammal brödkniv. En sån här modell typ Ikea. Det är Sweco. Som man kan böja. Böjligt platt blad. Sätt plastpåse över avloppet så att det inte luktar. Det är så här det ser ut bakifrån. Vattenröret, här kommer avloppet in. Klämmar är kvar på väggen där. Och det är dit in vi vill. För att rensa. Det är några skruvar där. Jag tror jag lossar den mer än här faktiskt. Jag ska testa om det går. Har lossat nu och man ser redan att det är något skit där inne. Någonting som ligger där. Vi får se. Jag får se för jag lossar den här nu när jag lyfter på toaletten. Efter att jag lossat den här så måste man lossa den här grejen. Och det gör man genom att dra ut den bara. Så det ser ut så. Annars kommer man inte få ut motorn. Som jag förstått allting rätt. Det här vet jag inte vad det var, inte inkopplat så ingen aning vad det är för någonting. Ja, vi fortsätter. Vi kommer välta den åt sidan åt det hållet och så försöker vi ta ut motorn under till. Då är motorn ute ur det läget jag ville ha den. Och ligger här separat så man kommer åt de här skruvarna här för att öppna locket. För det här inne, jag tror problemet finns. Om man tittar ner där så ser man. Så här inne bör det vara en kvarn som har någon slags nät runt omkring som släpper igenom det som är söndermalt vidare in i pumpen som sitter där. Skicka vidare. Nej, inte här sitter det. Går den upp i den här och ut. Ja, vi fortsätter. Det här är den typen av skruvmejsel man behöver. Det är en liten torksskruv. Jag vet inte exakt vilken storlek för jag har en sån här sats och blandat ihop lite. Men det är bara börja skruva upp. Jag återkommer när jag fått loss dem. När man skruvat upp alla skruvar så är det en liten plastkrok där. Jag ser den där grejen som måste skjutas åt, så måste vrida den här åt sidan. En hand, jag lägger ner telefonen lite kort. Så där ser det ut.
Och så öppnar sig den här grejen här helt enkelt. Då har vi en rejäl kaka här av något slag. Jag vet inte vad detta är. Jävligt kompakt papper. Vad är det för någonting? Ja, hur som haver. Det här känns inte som toalettpapper. Det här är något hushållspapper eller någonting. Servett eller någonting. Jag vet inte vad det är. Något skit är det i alla fall. Som satt stopp på den här. Så här ser det ut inuti den här grejen. Ska jag rensa den efter bästa förmåga. Samma material verkar vara proppat i utloppet för pumpen som går här. Jag tror inte det är någon större. Det här är allt. Det är det som målar ner det som kommer ner. Och så skickas det upp här i röret som går ut till avloppet. Jag ska försöka grovdammsuga det där för att få ut det. Men i stora hela så tror jag att det här är det enda som är rörligt här inne. Ja, fortsättning följer. Nu har jag grovdammsugit den och det verkar som det är helt fritt där. Upp i röret. Och ingenting här mer som verkar vara blocka någonting. Här de här plopparna vi pratade om, man vrider en medsols för att sätta fast en motsols för att lossa. Sen är det bara 4 skruvar som ligger här. That's it. Nu får vi sätta ihop skiten igen och hålla tummarna för att det går att köra igång den. Nu är alla påskruvade igen och de här grejerna är i sina fack. Glöm inte att sätta på den här ringen. Och tänk till nu vilket håll ni ska skruva från. Här nämligen. Det kommer nämligen fästas på den där. Och så ska vi sätta den så där så kommer skruven bäst. Det är min gissning. Så. Får man skjuta in allting här igen. Lyfta in den här och så. Ja, vi återkommer när den är tillbaka. Så, nu är den upprätt igen och jag har skruvat tillbaks skruven här runt den här grejen. Det är precis det enda som håller upp hela pumpen från marken. Så att det är tack och lov väldigt enkelt att få loss den med den här och att ta ut den här proppen som skickar in vatten när man spolar. Så. Det är typ allt. That's it. Och nu sitter ju den här klämringen kvar på den vita muffen som sitter kvar i väggen. Som ska trässa över och sen sätta klämring över och suga. Och sen ska den här skruvas tillbaka och sen är det sätta på vatten och koppla in igen. Jag kommer tillbaka när det är gjort. Jag vågar faktiskt inte silikona fast den här toaletten innan jag vet att allt funkar. Så jag kommer testa en gång innan. Innan jag sätter tillbaka den kommer jag självklart ta bort den här silikonen med rakblad. Den mån det går så att man kan sätta tillbaka den med nytt silikon. Får väl ungefär komma ihåg var den står. Ja, det var att fortsätta, ni fattar. Dagens lärdom.
Det handlar om 95% ta bort silikon och lossa telefon med silikon och skrapa bort silikon och 10% åtgärdsarbete på själva toaletten som var väldigt enkelt om den funkar. Då är toaletten tillbaks på plats där den stod och nu har jag kopplat in elen, vattenavloppet här med den här slamklämman. Den satt hela tiden kvar på väggen med den här tratten och sen har jag kopplat in vattnet där nere. Och vattnet är själva påslaget i huset igen till den här kranen som kommer upp och får se vad som händer. Trycker på. Perfekt. Klart. Nu ska vi åka och köpa silikon och sätta fast den här toaletten. Kanske lite lösare än den satt sist. Om det här skulle hända igen. Lycka till hemma. Hej då!